Nu ska det handla om en långfilm som jag tror kommer att skapa mycket rubriker och vara väldigt sevärd i alla fall. Ja, men definitivt. Mm. Hans tidigare långfilmsdebut Tjuvheder, den slog i alla fall knock på Guldbaggejuryn och drog hem en massa priser. Det får man säga. Och det var en pris bland annat för bästa kvinnliga huvudroll och mycket annat. Och då är man självklart nyfiken på Peter Grönlunds nya film Goliath heter den. Mm, den heter den och det är ett omskakande drama om en pappa och hans son som lever långt ute i samhällsmarginalen. Ska titta på klipp. Där är hyran. Kommer varje månad. Elen. Så är det avbetalningen på bilen. Och morsans mediciner. Och så är det sjukpenningen där. Men sen kan du skita i för den är körd. Där får vi inga pengar mer. Så kommer Tanja komma över, Kim. Hon kommer komma över ett par gånger i veckan med mat och så. Skulle inte hon komma, Kim, då säger du till henne så här. Då frågar du henne om varmvattenberedaren funkar bra. Eller om hon är nöjd med solariumet, okej? Okay? Sen här, Kim. Jag vill inte ha den här. Nej, jag kan inte ta den. Vadå kan inte ta? Nej, jag kan inte ta den. Jag vill att du håller den tills jag kommer ut. Nej, jag vill inte. Här. Men jag vill inte ha den. Men jag vill att du tar den, säger jag. Hur ska du någonstans? Kan du flytta på dig? Nej, jag flyttar inte på mig. Jag ska gå. Du ska du förbi mig, då får du fan ta dig förbi. Flytta på dig, är du dum i huvudet eller? Då? Nej, men flytta på dig bara. Nej, flytta inte på mig. Flytta på dig, Sonja. Ja. Laddad scen. Vi säger god morgon till Peter Grönlund, regissör och manusförfattare. Vi har Joakim Sellqvist här och Sebastian Ljungblad. Kul att träffa er. Tänkte vi ska börja med att prata med dig, Peter, lite grann om... Du får berätta vad den här filmen handlar om. Att det är... En far och son förstår vi, men berätta. Nej, men det handlar om 17-åriga Kimmy som växer upp i en nedlagd bruksort. Där han förväntas ta över familjeförsörjningen när pappa Roland ska in på anstalt. Mm. Och det är en uppgift han inte är redo för. Mm. Liksom. Och det vi såg nu är liksom precis morgonen innan, eller samma morgon som Roland åker in och mm. Kimmy får en genomgång av husets räkningar och liksom. Mm. Otroligt laddad scen, verkligen. Alltså, ja, precis, men, förut, men vad vill du säga med den här filmen? Vill du skicka för budskap? Wow. Den enkla lilla frågan. Men jag vill lyfta. Jag vill lyfta den här typen av berättelser som finns på våra bakgårdar. Liksom. Mm. Säga någonting om Sverige idag, liksom, samtiden. Mina sociala frågeställningar, liksom. Om en grupp människor som inte är så porträtterade eller liksom sällan porträtteras i film och så. Mm. Det är ju en angelägen berättelse som angår oss alla och som jag tror också den har mänskliga drivkrafter liksom. Så man kan se sig själv i det också. Mm. Det coola med ditt skapande tycker jag också att du gärna använder dig av icke-professionella skådespelare, man säger så, som skådespelar jämt och ständigt i alla fall. Ni gör ett fantastiskt jobb, både Joakim och Sebastian. Joakim, nu börjar med dig. Du spelar ju pappan då, som ska in på anstalt här. Då. Vem är han? Berätta lite om honom. Han är ju en man som lever på ett sätt på grund av omständigheterna. Mm. Kan man säga att han... känner sig mer eller mindre tvingad till att vara kriminell då. Och jag tycker man märker att han är väldigt dubbel, liksom, att han gör saker fast han förstår att det är fel. Liksom, så här. Och han vill ju inte utsätta sin son för det som han är tvungen att göra, men ändå så gör han det. Liksom. Mm. Och hur skulle du beskriva din rollkaraktär? Kimmy skulle jag se som en ganska rädd person som inte... Han vågar inte göra det han själv vill. Mm. Han känner sig alltid tvingad till att göra vad... Mm. Vad andra säger åt honom. Ja, precis. Mm. Det är en känsla som jag tror många säkerligen kan relatera till. Ja. Men kan ni själva relatera till de här rollerna? Alltså, vad har ni själva för bakgrund? Alltså, jag har ju tidigare erfarenhet av både kriminalitet och droger. Mm. Men har tillfrisknat från det sedan flera år tillbaks. Mm. Men så det är vissa... delar i den här filmen som jag kan relatera till, så är det ju bara. Som har varit lätt för mig när jag skulle liksom gå in i den här karaktären. Mm. Så jag har haft mycket gratis, om man säger. Jag tänker på just det när man har åkt fast och man ska kanske in på någon anstalt eller fängelse. Eller vad det kan vara, så precis innan man ska ge sig det vi så här. Alltså, kan du relatera till en sån? Jag kan relatera till det. Och sen, även om inte jag har varit med om att sosse på och bråka om barn och så har jag ändå levt i en sfär när jag har sett sånt på nära håll. Mm.
Så att jag har liksom kunnat liksom, med inlevelse leva mig in i det som händer, om man säger. Mm. Och du, Kimmy, då? Jag själv tycker inte Kimmy är lik mig som person, men jag hade inga svårigheter att spela honom, tycker jag inte. Nej. Mm. Peter, hur kommer det sig att du fastnade för just de här två? De här två roller? Det var ju många som sökte, skulle jag säga. Det var över 900, ja, alltså, va? Vi hade ju jättegedigen castingprocess där. Men jag sökte någonting. I Roland så sökte jag liksom en person som dels har jobbat på bruket, har den liksom grunden, också är en kärleksfull familjefar. Liksom. Samtidigt som han behöver kunna röra sig i kriminella miljöer och liksom ta plats där och liksom ha ett våldskapital. Mm. Och det var ju väldigt, väldigt svårt att hitta. Så det var en lång castingprocess som nådde fram till det, till Jocke. Sebbe som spelar Kimmy har ju en omedelbar intuition, alltså. En närvaro som jag knappt har sett förut. Liksom. Mm. Som också är liksom på gränsen mellan barn och vuxen. Och det var väldigt viktigt för den rollen, att man liksom hittar en person som kan börja som barn, men sen när han kliver upp i de här liksom hårda och kriminella miljöerna så kan... Måste bli vuxen. Ja, kanske. Precis. Så kan han genomgå den resan. Liksom. Och den var ju helt avgörande också. Vilket var skitsvårt att hitta. Men du väljer ju ofta, då, som vi sa innan, att använda dig av människor som inte då jobbar som skådespelare. Vad är det du vill åt med det? Vad är det du ser för vinst, eller man ska uttrycka det? Vad får du ut av det, så att säga? Ja, men jag jobbar ju i en form, liksom, socialrealistisk form. Liksom, där man... försöker ha den här autenticiteten, den här trovärdigheten. Liksom. Och då, i den formen så är det inte... Man kan inte plocka in vilken skådespelare som helst. Spelar ingen roll hur bra han eller hon är. Liksom. Utan den mår bäst av liksom, folk som på något sätt bär sina erfarenheter. Och det kan vara sina vittnesmål. Kan haft i närhet, kriminalitet till exempel. Haft det i närheten av sig. Liksom. Men det är någonting med det, med språket, med språkhanteringen och liksom den kodexen. Nästan dokumentärt på ett sätt. Ju. Ja, men det är ju... Ja. Oj, vilken falsett. men absolut. visst, det finns ju ett sånt liksom anslag av liksom realism. Men jag tänker, som regissör, blir ditt arbete ännu svårare? Nej, det blir inte. Det är speciellt spännande. Det blir mycket lättare. Liksom. Det är intressant. Ja, men det tycker jag. Mm. Alltså, man får så. Det är klart att det är två sidor av myntet. Liksom. Mm. Men det ena är ju att det är fantastiskt, för att de här människorna tar in så mycket i projektet. Liksom, och är så värdefulla med det. Med sin kunskap. Liksom, och närheten till att faktiskt gestalta någonting. Och det vill jag ju säga också. Ni spelar ju inte er själva. Liksom. Nej. Utan det är ju någon slags... man tar sin erfarenhet och man baserar sin rollfigur på det. Och sen så kliver man in i en fiktiv värld. Mm. Och det är inte alla som kan göra det. Nej. Så att det är liksom... Det är det som är min eloge till er. Sebastian, vad var svårast då, alltså, med det här projektet? Vad var svårast att göra eller spela eller sätta sig in i? Några svåra scener tyckte jag inte det var, faktiskt. Du har en fallenhet på det här, ja, jag tänker. Tydligen. Ja. Nej, jag vet inte. Ja, jag tyckte det var ju de här, alltså, som den här scenen vi såg nu. Så i den scenen så är det ju, det blir ju liksom ett bråk. Så det var liksom känslosamma scener samtidigt som stundscener. Och det var liksom omtagningar. Det tyckte jag var det lurigaste, alltså. Mm. Och behålla det där. Vi har faktiskt ett klipp till. Vi kan titta på det. Ska på fest. Kommer jag liksom, och jag får upp en idé. Jag ska bli ren. Jag ska bli så jävla ren. Jag ska klara det. Så då drar jag iväg och ber dig. Jag är hos Benny. Varsågod. Nu är du växte upp. Växte upp? Vad fan säger du? Vänder du? Vi har kört straight till Latinamerika. Det spelar ingen roll. Liksom. Vi deklarerar precis allt vi ska. Vi fyller i alla papper precis som man ska. Man säger hej sånt när de är utredning. Det är bättre att jobba med farsan. Hålla på och plugga, ju inga pengar. Kåkan är det. Tack så mycket. Fan vad du var rappersäkt. Nu var det snabbt. Det blir så otvungen dialog, känner jag också. Alltså det känns väldigt äkta, tycker jag. Mm. Det jag har sett. Liksom. Ja, men det där är ju en sån festscen med en massa människor där vi har liksom... Är det ett skrivet manus? Det är ett ganska tydligt manus samtidigt som man liksom får... Vi ska gestalta det liksom. Mm. Och då släpper vi fram liksom infall och liksom
sådär, så folk får prata i munnen på varandra. Som det är, liksom. Mm. Har ni fått mer smak nu? Vill ni skådespela mer? Ja, men det har man. Mm. Ja, det har man fått. Ja, ja, verkligen. Jag drömmer att fortsätta. Ja, det kommer säkert gå jättebra. Men ja, du, men Tjuvheder då, det var ju någonting som slog lite knock på allt och alla. Hur känns du inför det här nu då? Känner du dig lugn eller? Ja, jag känner mig ganska lugn faktiskt. Alltså, jag vet inte, jag fick med mig någon trygghet liksom, tror jag. I den formen och det jag hade jobbat i. Någon slags kvitto på att jag fattar det där och kan göra någonting med det där. Och utvecklade det till någonting annat liksom här. Mm. Men lugn, nej, vad fan, jag är ju verkligen nervraket. Alltså, det är klart att jag blir lugn. Jag går upp i falsett och det är bara liksom toppen av ett isbär. Jag tycker det är väldigt härligt, Peter. Vi är alla människor, eller hur? Det kan vi konstatera. Behöver du tips och råd så kan han alltid vända. Ja, då blir det. Tack till er alla tre. Och Goliath har premiär den 5 oktober. Bara om några dagar. Spännande. Good luck. Tack så mycket.